Ullared-profilen chockar med nytt utseende, ser inte ut som förr. Ola-Conny Wallgren och Morgan Karlsson jobbar kvar på deras älskade Ullared. Men nu visar Ola-Conny upp en helt ny look, som chockar följarna. Ola-Conny Wallgren, 60, och Morgan Karlsson, 51, är både vänner och kollegor på jobbet. De slog igenom stort efter deras medverkan i tv-succén Ullared. Ola-Conny jobbar på brödavdelningen och Morgan är skräpansvarig, men har även fått ta ansvar när det gäller kundkontakt. Trots att det är en stor arbetsplats så ses Ola-Conny och Morgan ofta och äter lunch ihop. Jag träffar ju Morgan ganska ofta och vi pratas vid. Ibland äter vi lunch tillsammans, har Ola-Conny tidigare berättat för Hänt. Ola-Conny visar upp nya frisyren. Det är många år sedan som serien lades ner, däremot har varuhuset nyligen börjat satsa en hel del på appen TikTok. Där lägger de upp diverse klipp från Ullared, och titt som tätt dyker även Ola-Conny och Morgan upp. I den senaste videon på kollegorna säger de: "Det är Morgan och Ola-Conny här, vi vill bara påminna er om att det är Gekosdagarna nästa helg. Då kommer det hända grej vill jag lova", säger Ola-Conny. "Morgonloppet blir tredje säsongen, så jag hoppas det blir bra", fyller Morgan i. Men det är något annat som följarna lägger märke till i videon, nämligen Ola-Connys nya frisyr. "Vi är ju vana vid att se tv-personligheten i lite längre, axellångt hår, men numera har han en helt ny look. I klippet har Ola-Conny en snedbena och betydligt kortare hår." I kommentarsfältet reagerar följarna: "Har han klippt sig? Komma skriver en person. Har Ola-Conny varit hos barberaren? Frågar en annan."